Ja, chilla lite så får jag loot här. Han HS-ade mig också. Jag blev skjuten av någon annan, de pushar mig. Han är på vänster så där. Den andra pushar mot mig. Oj, kastade en granat på dig. Sorry. Längs väggen. Åh, vad dåligt. Det var skitbra. Jag hoppas på det där klippet. Jag bara, va? Friendly fire? Ah, sorry Kim. Oh, han är där uppe. Ser honom inte. Där. Han står ju där helt öppet. Oh, han är jättelåg. Men dö din jävel! Han har en båda. Oh, du såg två där!